Robert Gustafsson, leka gör vi på Lekis, jobba gör vi här på Jobbis. Alltså, när jag var ung, då lekte vi på jobbet. Jag var så här badvakt. Mm. Det var kul. Och då hade vi en lek som hette så här, rädda Benny. Nej, men det var alltså en kille som var lite långsam, kan vi säga. Ja, i alla fall. Och han kunde inte simma och så hoppade han alltid på djupt vatten. Och då brukade vi hoppa i och rädda honom. Och det kallar vi då för den här leken då, rädda Benny. Men det är klart, man tröttnar ju på att leka också. Så. Mm.